Ja, Faraj jagar efter den här bollen, är faktiskt först på den också. Och på vägen fram, och det är straff för AIK. Omar Faraj hamnar i det där 1-mot-1-läget som AIK såklart gärna har sett, att den där typen av bollar, den där typen av lägen ska kunna uppstå. Först och främst är passningen väldigt bra slagen, så ser man direkt att Faraj fintar bort honom i det läget helt enkelt, och Cornelius hamnar på hälarna. Det här är första läget och här är Cornelius inte med alls i den situationen, utan Omar Faraj tar sig ju förbi tydligt och snurrar upp Cornelius ordentligt där. Omar Faraj stegar bakåt, Johan Dahlin står i målet. Vi är inne i den 8:e matchminuten i Malmö. Och Omar Faraj ger AIK-ledningen. Johan Dahlin går ju åt rätt håll och touchar den där till och med. Men det här är ju ett mål som Omar Faraj verkligen har tagit sig till genom den löpningen, genom den finten på sin egen hand, skapar straffsituationen. Och sen lyckas han också med små marginaler sätta dit den. Ja, han är på den med ett finger eller två, Dahlin, men det räcker inte. Ungefär med samma marginal som spelet igång snabbt. Nabagashi fick frisparken emot sig. Ceesay kan avancera första gången som Malmö är i offensiv straffområde, och då smäller det direkt! AIK är där och protesterar därför att de tycker att bollen inte låg still när frisparken slogs, när Malmö satte igång spelet snabbt. Men mål är det. Stefano Vecchia. Fint spelat hela vägen från Ceesay i det här läget, som jag gillar verkligen det här inspelet. Inte bara på kraft, utan siktar tydligt på Vecchia som är lugn, behärskad och distinkt när han sätter in den i det bortre hörnet. Och som alla ser så AIK-spelarna och Modesto i det här fallet, tror jag det är, som har... Pratade om tidigare också. Här är en farlig Vecchia. Släppa ut bollen. Finns det fler blåklädda? Ananasi på bortre! Malmö leder med 2-1. Visar upp ett bra tålamod. Sen är det ju Björnström på bakre stolpen som missar där, och Nanasi är tajtare, han heter, han är mer intensiv i den, det inlöpet. Och lite som du var inne på, Niklas, nu har AIK 1-0. Hur nervösa blir MFF när de ligger under den här säsongen? Hittills så har det ju inte verkat vara så när man lyckas leda med 2-1 innan 16 minuter spelade. Nej, Andreas Brännström sa inför matchen också att han önskar att hans AIK hade haft samma effektivitet. Skjuter upp publiken i täck den gången, och Fischer hade dragit iväg alldeles ensam. Men det gör ju ingenting för Malmö eftersom man behåller bollen på det där sättet. Och prickar ribban bakom Nordfeldt. Ja, Malmö, så bra de är just nu. Ja, bra uppfattat när passningen nu till Christiansen. Sen är det ju ett jätteläckert avslut. Och är det inte Vecchia så är det Kiese Thelin, eller så är det Christiansen. Spelar egentligen ingen roll vem som får bollen i den där. Oh, ja, vilken fin mottagning! Och det är 3-1 Malmö! Tillbaka i startelvan, Anders Christiansen med kaptensbinden, tar emot bollen så elegant och vet precis vad han ska göra med den sen.
Hugo Larssons passning är ju hög kvalitet på, men kolla den här vändningen. Alltså, finns så mycket kvalitet i det här Malmölaget, och offensivt så är det ju farligt exakt varje gång de tar sig in i offensivt straffområde. Kolla på den här vändningen. Tre mål på tre avslut. Camilla. Ja, och det blir också dystrare för AIK eftersom AIK kommer behöva byta ut Fischer. Han signalerar att han har problem. Haft ett par ganska fina lägen tidigare i den här halvleken att göra det spännande på slutet, men på det stora hela känns det som att precis gör här. Snett inåt bakåt, och där har vi en jätteräddning. Jag skulle säga att på det stora hela känns det som att Malmö mest har bara gått och väntat på att den här matchen ska ta slut. Men de blixtrar till ibland på det här sättet. Och då blir det farligt hela tiden. Följer med jättefint här. Tinner om som Taoli droppar en smart, och sen så... Ta mig ner till norra stå. Där vill jag dö för AIK.